Tjena, Krille här från UOS. Först och främst vill jag tacka alla visningar, ni som har kollat på Gunnebo slott som har dratt iväg fruktansvärt mycket. Och den är uppe i långt över 1500 visningar nu, så att det är skitfräckt. Idag så kommer jag bjuda på en liten special, om man ska säga. Du är hemma hos mig, jag är helt själv. Och för ni som inte har följt eller väldigt nya på kanalen, så kan jag säga så här att jag och min fru bodde på ett annat ställe innan. Och det hände massa skumma grejer. Jag har sett skepnader där. Jag har hur den har gått och gick ner till golvet. Våra gamla källare var någonting som var väldigt sjukt där nere, och det finns i, längst ner på kanalen, så kan ni hitta någon vidare klippen. Vi flyttade för lite mer än ett år sedan, inte på grund av bara spökerierna där, utan det var en massa andra faktorer. Där vi bor nu, jag vill inte avslöja vart vi bor för några flera andra anledningar, och det är någonting som är här. Jag vet inte om någonting har följt efter ifrån våra andra lägenhet vi hade, eller om det är någonting nytt som är här. För jag har sett i speglar i tvn att någon går förbi när jag sitter vid datorn som är där bakom. Och hela tiden känner man sig iakttagen därifrån. Och någon sa titta. Och plus att man hör att det knarrar i trappan. Så som ni ser här, jag kan låta dem vara kvar. Så jag hoppas att det är lite utrustning. Har en PMI där. En PSD, Paranormal Static Device. Eller nej, detektor menar jag, förlåt. Som jag har skaffat helt nytt från Växtorn. Sen kommer jag att placera ut 4 stycken kotomätare på golvet. Och även där så har jag placerat ut en PRP som också kommer att dra igång. Det som kommer bli lite speciellt idag, det är att förutom att kommer att köra handhållet, det mest allting kommer att bli handhållet. Och jag kommer göra lite annorlunda grejer då som vi aldrig har kört innan. Som ni märkte så var det inget intro eller någonting sånt, utan detta kommer bli en raw cut eller uncut version kommer det bli. Så att jag kommer försöka filma så länge jag kan. Jag har ett extra batteri som är på och laddar upp där nu. Så att jag tänkte att vi gör så här. Vi sätter igång allting. Förutom det här så kommer jag även försöka köra med Spearbox SP7. Så vi sätter igång. Den kalibreras. Nu är den aktiverad. Vi aktiverar kosmometrarna. Vi aktiverar runbacken. Så kommer jag släcka ner här nu. Tack! Vem är det som är där borta nu? Nu får jag rysningar. Kan jag säga mig en gång. Vem är det som är där borta nu? Kan du göra det en gång till? Någonting var borta vid rönnbacken, precis. Kan du visa vart du är någonstans? Du har lite olika grejer där som kan visa vart du är. Du får gå bort och ställa dig vid bänken där borta.
Då kommer en liten trullelutt spelas för dig. Eller påverkar den med blåa lampan där, så kommer du lysa upp vart du är någonstans. Du får väldigt gärna komma och röra dig helt fritt där nu. Kan du ställa dig borta där vid den apparaten som är på bänken där och få den att börja spela? Ursäkta mig, jag skakar på kroppen just nu. Behandlar nu och filmar, men det känns lite smålustigt det här just nu. Kan du komma och visa vart du är någonstans och du går förbi den blå lampan som är på golvet där? För att det är första gången jag kör en utredning hemma hos mig. Är den nya lägenheten? Det låter som röster, låter som det kommer från utsidan. Kan du visa vart du är någonstans? Kan du påverka något av de här instrumenten som är utplacerade här nu som lyser? Du får väldigt gärna ta tag i den metallpinnen som är på bänken där borta. Får väldigt gärna gå förbi de gröna lamporna som är där. Eller gå förbi den blåa lampan som är där. Och påverkar den så kommer den visa vart du är någonstans. Eller ställer jag borta vid diskbänken. Jag funderar lite på om man ska byta plats på PMB och ställa den där istället kanske. Nu väntar lite. Får vi se. Jag vet att det är någon som är här. Ursäkta. Jag vill att du kommer och påverkar något med instrumenten som är utplacerade här nu. Ta en metallpinne som är där borta. Gå förbi de gröna lamporna som är där så kommer du visa vart du är någonstans. Du kan även påverka den apparaten med blå lampan. Så den lyser upp där så vet jag vart du är någonstans. Eller ställa dig borta vid bänken. Och ställa dig framför speldosan där så kommer den spela en jättevacker trullut för dig. Svingar i nacken. Kommer visa vart du är någonstans.
vi försöker fippla upp spiritboxen. Se om vi kan få kontakt med det som är här. Ska vi se. Om jag ser något. Försöker man fippla, jag försöker hitta vart man slår igång SP7:an. Där var den. Vem är du som är här? Vem är du som är här? Vem är du som är här? Kan du säga ditt namn till mig? Det är som ett skri. Kan du säga mitt namn en gång nu? Jag vet inte vad du sa, kan du säga det en gång till? Vem är du som är här? Hemma eller ämna? Varför är du här? Kan du komma och ställa dig framför mig en gång? Har du följt efter mig eller följt med mig från vår gamla lägenhet? Eller har du bott här innan? Kan du ge mig tecken på att du är här? Thank you.
Kan du ge mig ett tecken på att du är här någonstans? Skriv. Stänger av den lite. Jag funderar på om jag ska testa att byta plats på PNB:n. Ska vi se, jag ska inte trampa på någonting. Får stänga av den. Tack! Är du där borta nu? Tack så mycket! Aktiverar vi den där istället. Kan vi med något mer tecken på att du är här? Kan vi ta tag i den metallpinnen här borta igen? Nu blir det kallt runt omkring mig. Du är väldigt gärna att komma in från den lilla hallen där också. Du får väldigt gärna komma nära den apparaten som ligger med röd lampa på bordet. Eller gå förbi den apparaten som ligger på golvet med den blåa lampan. Eller ta tag i den metallpinnen. Den här SP7-bron var ju väldigt intressant. Kan du inte visa något tecken på att du är någonstans med någon av apparaterna som är utplacerade nu? Jag vill väldigt gärna se vart du är. Du har rivit den personen eller den energin som är här som har rivit mig för så länge sedan. Är du här någonstans? Så kameran blir fruktansvärt varm. Fruktansvärt varm. Tack! Nu är det borta vid köksbordet alltså. Tack så mycket! Kan du ta tag i den röda eller antennen som är borta vid lampan? Kan du ta på den för mig? Jag vill att du alltid kommer in från lilla hallen där och ställer framför den speldosa som är där och får den bara spela. Eller gå förbi borta vid köksbord eller köksbänken så kommer den lysa upp vart du är någonstans.
Eller ta tag i den metallpinnen här borta. Så kommer det fruktansvärt varm av någon anledning. Det här är sjukt. Det har jag aldrig varit med om innan. Det är någon som är här. Det är... Än släng ingenting på någon annan instrument mer än en gång snabbt på rampacken. Den har varit på SP7-an. Men ingenting på de andra instrumenten. Testar jag så här en gång då. Jag byter plats på PSD:n. Ställer den på bordet. Så, nu har apparaten där. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Kan du komma och göra en gång till? Kan du komma tillbaka och göra en gång till? Du är jätteduktig. Kan du komma tillbaka en gång till och göra det? Och visa att du är där borta. Kan du få dem att lysa upp igen? Kan du komma tillbaka igen och ställa dig där borta? Och få dig att lysa upp vart du är någonstans? Tyvärr ser ut det riktigt bäckmörkt nu med tanke på att det är ju... Det snöar ut och det är gatlampor och sånt där ute så att jag kan inte få det mörkare alltså. Det här var häftigt. Och det är första gången som jag använder PSD:n som jag skaffade. Kan du komma tillbaka? Tack. Det blir kallt. Tack så jättemycket. Kan du gå där igen så att de lamporna där från pinnarna kommer lysa upp? Kan du göra det? Än så länge har man ju fått för dokumenterat en del i alla fall att det finns, att det verkligen finns någonting här.
Har du följt efter mig från våran gamla lägenhet? Kan du påverka någon av de instrumenten som är där? Eller har du bott här innan på den här platsen? Tack! Du är där borta nu alltså. Har du bott på den här platsen innan? Eller har du följt efter mig från våran gamla lägenhet? Tempen på SP7:an, ja. Tack så mycket! Men okej. Vi har fått utslag på den packen lite snabbt. PSD:n har lyst upp. Utslag på PS eller på SP7:an. Snabbt utslag på PMB:n. Då inbillat jag mig med andra ord att det verkligen finns någonting här. Kan du göra någonting en sista gång, för jag kommer inte hålla på så väldigt länge till. Kan du göra någonting en sista gång för mig? Ta kraft och påverka någon av instrumenten här extremt mycket. Som går där borta. Nu är någonting på SP7:an igen. Kan du gå förbi de pinnarna som är där på bordet? Kan du gå förbi där en gång till och få dem att lysa upp? Så det var jättesnällt. Kom och påverka den. Tack, tack så mycket. Tack så jättemycket, då vet jag att du verkligen är här. Är det någon som jag känner som är här? Kan du få på, kan du påverka någon av mig som väntar? Är det någon som jag känner som har gått bort? Mormor, är det du? Kan du få någon av de här instrumenten att lysa upp eller låta? Bro, är det du som är här? Måste jag byta hand igen, känner jag.
Vi har fått mycket information eller svar på vem det är som är här. Men jag har ju fått utslag på alla instrument förutom K2-mätarna då. Så att någonting finns ju definitivt där. Men de vill inte säga vem de är. Eller den energin är. Som stängdes av för att han har varit inaktiv. Men jag kommer så att jag kommer tända här nu och så stänga av, för jag känner att jag vill inte fortsätta med nu. Ifall någonting skulle hända. Så. Nu kommer en pipa nu och stänger av den säkert. Så, stänger av mätarna. Japp, det här var ju intressant kan jag säga. För, oj, nu satte jag igång Night Vision. Nu ska vi ta på. Men det här var ju väldigt intressant. Med tanke på att jag fick utslag på alla instrument förutom K2-mätarna. Så även om det var småspikar på PNB:n, och den plingar lite snabbt, RAM-packen och även PSD:n, den nya utrustningen som vi köpte, den lyste också upp, så att det är ett häftigt tecken. Och någonting påverkar ju temperaturen på SP7. Så att om man ska summera den här lilla utredningen, så kan jag bara säga så här att det finns definitivt någonting här. Det har vi fått bevis på. Ni har sett det också nu. Så att jag känner att jag vill inte fortsätta, för jag är rädd för det. Att fortsätter jag så, jag vill inte få någonting eskalera ännu mer och hända ännu mer. Och så redan händer liksom. Det räcker typ grejer försvinner. Man har fotsteg, jag känner mig tagen. Det känns som att någon går där borta. Kinecten har mappat upp. Särskilt här när jag står nu vid diskbänken. Så jag har mappat upp väldigt mycket. Och även borta vid köksstolarna där. Försäkta lite så ut som jag gör. Så att ja, det finns definitivt någonting här. Och som jag har sett nu, så har jag filmat allting i ett enda svep. Inga brytningar eller någonting sånt. Utan jag vill att ni skulle vara med och se detta. Och liksom att händer någonting, så allting är liksom totalt oklippt. Så det kommer inte bli några eftertexter eller eftertextbilder eller någonting sånt. Utan den här videon kommer bara bli rakt av som den är. Så att ser ni någonting som inte jag sett, eller hör någonting som inte jag hör när jag redigerar det här och kollar igenom, så skriv gärna det i kommentarerna. För som sagt,
Då har vi fått bevis på att jag är inte dum i huvudet, att det verkligen finns någonting här. Så att det är ingen tvekan om saken just nu. Men det kommer inte bli några mer utredningar nu detta året med någon ifrån UGHS eller någonting sånt, utan vi kommer köra igång nästa år igen. Vi har planerat på en grej vi ska köra innan. Det kommer inte bli någon utredning eller någonting sånt, men det är en grej vi ska köra tillsammans innan. Så kommer det på kanalen rätt snart. Sen är det ju liksom jul och nyår snart. Då jag har det stora nöjet att jag ska besöka hemsökta museet som Laxton har i Borås nästa helg. Blir den 11:e, ska jag dit helt själv. Så att det kommer bli lite speciellt. Och väldigt kul att få träffa Laxton i verkligheten, med tanke på att man har följt dem i ett par år nu. Och all utrustning som vi har, mer eller mindre, förutom våra rörelsedäckar och sånt, kommer från Laxton. Så det ska bli riktigt häftigt att få träffa dem i verkligheten och även besöka museet och sånt. Ja, vi har inte så mycket mer att säga egentligen. Det är snart läggdags för mig. Jag ska upp 24 och bitti och jobba. Men ni ska ha stort tack för att ni tittar på det klippet. Gillar ni klippet, ge gärna tummen upp. För det första gången ni ser på den här kanalen, prenumerera på den. För det kommer mer utredningar nästa år. Och då kommer vi dra igång säsong 2. Så att det var någonting att se fram emot. Vi har redan platser som vi har skrivit upp, som vi ska försöka planera in allting. Så det kommer bli ett riktigt spännande år. Med detta så tackar jag för mig och säger ha en fortsatt trevlig morgon, dag, kväll, natt eller hur ni tittar på det. Så syns vi snart igen, vet du. Tjena!